Spelare nummer 2, Edvin Pettersson i Säffle FF Vara.
då har vi handling mellan IFK och Säffle FF. Där ställningen är 2-0 till IFK Åmål. Take it up and down. To the camping in.
IFK 0 och Säffle FF. Det är ställningen 2-0 till IFK Åmål. Thank you.
frågor. Cyril Bergbrick får sin andra varning och utvisad. Utgår spelare nummer 9 Hossa Kvass och in kommer spelare nummer 8 Leonardo Torino Santo Pinto. Thank you.
IFK må gjøre et byte. Utgående spiller nummer 10, Patrick Blatti, og innkommende spiller nummer 4, Hassan Al-Nosari. Oh!
Kolmon gör ett byte. Ut går spelare nummer 22, Mats Michelin, och in kommer spelare nummer 17, Albin Svensson. Säffle FF har gjort ett byte här. Ut har nummer 14, Oskar Högbort. Och in har spelare nummer 5, Anton Stahl. Thank you.
och tar ledning med 3-1 i 88 minuten.